Chinese? Oh shit! Nee, dat is idioten. Red Panther! Mayday! Oh daar! Dit lilla eentje! Wat aan zo lang wie is sniper in het gevoel? Ik hè? Oh, thank you! Oh ja! Oh, dan dala. Det kommer en tank. Drut. Jag är fick den. Vi då nu. Satt där i buskarna. Oj, jävlar, han har en granat eller nåt. Oh shit! Ja, han inte springer bort. Clear. Thank you. Run! Oh! Hostile, I'm under captain. Oh shit, though. Okay! Ah! Great work! You're dead, yeah. Oh shit, I'm so dead! Nej! Nej! Jag har till det, Linus. Håll i dig! Nej! Fan, vad snö det är. Det är sånt där! Take it easy! Hej! Yes! Oh, fuck! Shit! Nej! Fitta! Kom igen! Oh shit! Jag hoppar in i bit. Kan någon spana på I och hjälpa mig? I, ja. Jag är med. Jätteroligt. Shit, det här kommer inte gå bra, det här kommer inte gå bra! Oh, hej! Okej, vi måste komma. Oh no! Fitta! Yeah! Otto! Jag kommer! Med bil! Hej Jan! Kom hit! Kom här! Hoppa in i bilen! Kom in i bilen! Ante har det. Ja! Backa! Backa! Oh shit! Stop! Yeah! Tell the chef! Är det in i bilen? Okej! Nej! Gå in i bilen! Ska vi vänta? Fan! Vet du det här, ladies? Va? Är det du då? Så... Så att sådana här katter kan trilla ner.